Välkomna till dagens session som ska handla om läkarprogrammet på Karolinska institutet. Vi ska alltså berätta lite grann hur man kan gå tillväga från att vara student, en period i livet där ni befinner er nu, till att ha tagit läkarexamen. Jag heter Awad Smew och tog läkarexamen från KI i januari i år och jobbar nu som läkare på Danderyds sjukhus. Och jag heter Lottie Philips och jag tog läkarexamen i juni i år och just nu forskar jag på heltid på Karolinska institutet. Jag tänkte börja med att berätta lite vad vi kommer gå igenom idag. Vi kommer börja med att ge er lite inblick i läkaryrket och vad det innebär att vara läkare. Sen kommer vi gå in lite på olika sätt att bli antagen till läkarprogrammet på KI. Vi kommer ge en översikt av läkarutbildningen och hur den är uppbyggd. Och gå in på några saker som utmärker läkarprogrammet på just KI. Och till slut så kommer vi prata lite generellt om vad det innebär att vara student på KI. Men vi börjar från början då. Vad gör en läkare egentligen? Man kan säga att den största majoriteten av de som har läkarexamen jobbar med det som man tänker sig att en läkare gör. Det vill säga inom hälso- och sjukvård på ett eller annat sätt. Och framförallt med patienter. Så på sjukhus eller på vårdcentral. Och även inom sjukhus eller vårdcentraler så kan man jobba med väldigt mycket olika saker. Man kan jobba med allt ifrån de minsta patienterna till de äldsta. Man kan jobba mer med att tolka bilder eller titta på labbsvar, det vill säga inte träffa patienter direkt men ändå jobba inom den miljön. Eller så kan man operera, jobba med akut dåliga patienter. Men framförallt handlar det ju om att man ska ta reda på varför en person har blivit sjuk och i de flesta fallen göra någonting åt saken. Men det finns också väldigt mycket annat man kan göra med en läkarexamen. Någon gång i karriären jobbar ju de flesta inom hälso- och sjukvården. Men med en läkarexamen i botten så kan man ägna sig åt lite allt möjligt. Till exempel så kan man forska. Man kan som läkare åka på olika fältuppdrag. Läkare utan gränser är säkert en organisation ni har hört talas om. Och det finns många liknande som man kan åka ut och bidra på ett eller annat sätt i krigsdrabbade områden eller där det har varit naturkatastrofer till exempel. Det är allt vanligare att läkare också jobbar som ledare av olika slag eller chefer. Bland annat inom näringslivet, techbranschen eller läkemedelsindustrin. Och dessutom är nästan alla läkare någon gång i yrkeskarriären lärare. Antingen för blivande kollegor eller för nya yngre läkare eller sina medarbetare. Det ingår liksom i läkaryrket kan man säga, att vara lärare. Så hur går man tillväga då om man ska bli specialist i ett visst område inom medicin? Ja, men man måste ju börja som ni. Man är intresserad och man kommer kanske in på läkarprogrammet. Det är den längsta grundutbildningen som vi har i Sverige, 5,5 år. Och leder till läkarexamen. När man har sin läkarexamen, då är man behörig att söka det som kallas för allmän tjänstgöring. Det är en klinisk, praktisk tjänstgöring, det vill säga ett jobb. Man sitter inte i skolbänken utan man jobbar som läkare i 1,5 till 2 år. Och som leder till läkarlegitimation. När man är legitimerad läkare, då har man ett större ansvar för sina patienter och man har en större frihet att utöva medicin mer självständigt. Det gör också att man kan söka en specialisttjänstgöring, det vill säga man är intresserad av ett särskilt område om man vill bli till exempel allmänläkare eller kirurg eller barnläkare. Det är lite olika längd på den specialisttjänstgöringen, men cirka 5 år. Pilen fortsätter som sagt och som ni ser på bilden. Det tar inte slut bara för att man är specialist utan läkaryrket det är ett yrke som förändras genom hela yrkeslivet och är ett livslångt lärande. Det tar inte slut någon gång kan man säga utan det kommer alltid ny kunskap, ny fakta. Man kan alltid lära sig någonting nytt. Och det är också det som är charmen med läkaryrket. Ja. Så för att börja så måste man ju komma in på läkarprogrammet och då finns det olika saker att tänka på. Man behöver grundläggande behörighet för universitetsstudier men även särskild behörighet och då bland annat ska man ha läst naturvetenskapliga ämnen, engelska och svenska. Och det kan ni läsa mer om på antagning.se eller på KIs hemsida. Det finns 3 olika sätt att ta sig in på läkarprogrammet. Och de är lika fördelade. Så en tredjedel av alla kommer in på gymnasiebetyg. En tredjedel kommer in på högskoleprovresultat. Och en tredjedel kommer in på någonting som heter alternativt urval. Där man bland annat har chansen att komma på intervju på KI.
det är antagning 2 gånger per år, så man kan bli antagen till att börja både på höst och vårtermin. Så där då, grattis. Nu har ni kommit in på läkarprogrammet, säger vi. Och första tiden som student, både som ny universitetsstudent men också som ny läkarstudent, det är mycket förändringar som händer i livet. Man kanske flyttar någonstans för att börja läsa, man kanske skaffar egen bostad, flyttar hemifrån, det är CSN-lån, så det är mycket som händer. Och man kan säga att första tiden på läkarprogrammet och på KI präglas av en introduktion. Man blir väl omhändertagen både av universitetet och av studentkåren. Det anordnas studentledda aktiviteter och man har också möjlighet att åka på ett introduktionsinternat för att lära känna sina kurskamrater. Det är ändå folk som man kommer umgås med i 5,5 år oftast. Och lära känna lite äldre studenter som kan berätta hur det är att vara student. Första kursen som man läser på läkarprogrammet är också en introduktion både till läkaryrket och till hur det är att vara läkarstudent. Så här ser översikten ut över programmet. En grov uppdelning av blocken under varje termin. Det är som sagt 5,5 år och 11 terminer. Programmet är uppdelat i olika teman och inom varje tema finns kurser som hänger ihop med varandra. Som ett exempel så börjar man med tema 1 då, som heter den friska människan. Då lär man sig allt om en frisk kropp och hur människan funkar när allt går som det ska. Sen går man över till tema 2 som handlar om den sjuka människan, det vill säga sjukdomslära och vad som händer när det går fel. Och så fortsätter det genom hela läkarprogrammet. De första 4 terminerna är prekliniska. Vi kommer komma tillbaka till vad det innebär. Och de fortsatta åren är kliniska, det vill säga mer praktiska. Och det ska vi också berätta om. De blocken som är ljusblåa, det är studentvalda kurser. Det vill säga perioder under läkarprogrammet om man har möjlighet att själv välja vilka kurser man vill gå. Det finns ett litet kursutbud som man kan välja emellan om man har något specialintresse till exempel. Ja, som Awad sa så är de första 2 åren på läkarprogrammet det vi kallar för prekliniska terminer eller preklin. Och då är man generellt på universitetscampus i en mer traditionell universitetsmiljö. Och man lär sig all den medicinska vetenskap som ligger till grund för modern hälso- och sjukvård. Man lär sig om saker som biokemi, anatomi, fysiologi, hur kroppen fungerar och hur den ser ut i detalj. Och som Ava berättade så börjar man med att lära sig allting om den friska människan och sen så kommer man in på den sjuka människan, lär sig hur olika sjukdomsprocesser påverkar kroppen, vad det är som händer vid infektioner, hjärtinfarkt och så vidare. Och man lär sig även om hur läkemedel påverkar kroppen. Och så här kan det se ut en vanlig vecka på läkarprogrammet. Det här är veckan som vi befinner oss i just nu. Så det här gör våra läkarstudenter på termin 1 medan ni sitter här. Och som ni ser nu är det ganska liten text, men det är väldigt stor variation. Man kan ha en föreläsning i helgrupp med ungefär 160 studenter. Och sen har man mycket aktiviteter där man är uppdelad i olika grupper. Man kan ha laborationer på termin 1, det är en del biokemi, här är labb om kolhydrater till exempel. Och grupparbeten, seminarier. Och så har man även en hel del tid till egen inläsning. Som ni hör på och från att titta på det här schemat så är det ju ganska stora skillnader mellan gymnasiet och universitet och jag tänkte gå igenom några av dem. Den viktigaste skulle vi säga handlar om eget ansvar. På gymnasiet så är det ju ganska vanligt att man har en lärare som berättar allt vad man ska göra och man får läxor. På universitet och framförallt på läkarprogrammet så utgår man mer från lärandemål, det vill säga kursmål som man ska ha uppnått efter avslutad kurs. Och hur man kommer fram till den kunskapen, hur man lär sig det man ska helt enkelt är upp till en själv. Sen så tillhandahåller programmet olika typer av aktiviteter för att hjälpa er på traven. Men det handlar mycket om eget ansvar. Examinationerna ser lite annorlunda ut. Det är inte prov på samma sätt som på gymnasiet utan tentamen. Och det kan vara ett prov eller en tenta då efter en hel kurs. Så lite längre prov än vad man kanske är van vid på gymnasiet. Dessutom kan man säga att för att kunna bli läkare så måste vi både besitta teoretiska kunskaper men också mycket praktiska färdigheter och förmågor. Och för att kunna nå upp till de målen så måste man också examineras i den typen av färdighet. Det vill säga man har inte bara skriftliga tentor utan också mycket muntliga och dessutom praktiska, antingen med patienter eller med lärare eller andra studenter.
Det ställs höga krav på en god kunskap i engelska. Vetenskapsspråket generellt är ju engelska, så mycket av den medicinska litteraturen som man förväntas läsa under läkarprogrammet är på engelska. Och mycket av vetenskapliga artiklar är på engelska. Sen är det vissa delar av kurser som är också där undervisningen bedrivs på engelska. Betygssystemet ser lite annorlunda ut. Man har inte en betygsskala som ni är vana vid från A till F, utan det handlar om godkänt eller icke-godkänt. Och där kan nivån på vad som är godkänt variera. Men det är ganska skönt att man har tagit bort, man tar bort den pressen att prestera enligt en betygsskala från A till E, utan det är godkänt eller inte. Sen får man högskolepoäng. Efter delar av kurser eller efter hela kurser så får man ett antal högskolepoäng. Och där är det 30 högskolepoäng som motsvarar en termins heltidsstudier. Så totalt ska man få ihop 330 poäng för läkarexamen. Ja, från termin 5 och framåt så har vi då alltså det vi kallar för kliniska terminer eller clean. Och då skiftar både placering och fokus. Så nu hamnar man ute i vården. Man spenderar större delen av sin tid på sjukhus men även på vårdcentraler. Och man roterar mellan alla de största specialområdena som finns ute i hälso- och sjukvården. Fokus ligger på att man ska lära sig om vanliga, akuta och livshotande sjukdomar och tillstånd. Och man spenderar ganska mycket av sin tid på praktik. Man har dock fortsatt teori med föreläsningar och seminarier. Men det är också ute i sjukvården. Och oftast är det läkare på de klinikerna man är på som håller i undervisningen. Så här kan en vanlig vecka se ut under de kliniska terminerna. Som ni ser så representeras de olika färgerna av olika typer av lärande aktiviteter. Så det är ganska varierat också hur en vecka ser ut och en dag är inte den andra lik kan man säga under kliniska terminerna. Det kan börja med att man kommer till sjukhus. Man är oftast indelad i mindre grupper som man roterar tillsammans med på olika placeringar. Man byter om och tar reda på vart man ska. Det kan vara allt ifrån att man är på operation och hjälper till och lär sig där. Till att man är på vårdavdelning, det vill säga där patienten oftast befinner sig och får sin vård. För att lära sig om vad man gör där eller hur man behandlar sjukdomar, undersöker patienter tillsammans och under handledning av andra läkare. Det finns också kliniska träningscentrum, det vill säga lärandemiljöer som är ute på sjukhuset. Där man som läkarstudent eller ny läkare har möjlighet att träna på vissa praktiska moment under handledning och på dockor eller i simuleringsövningar. Det är ett väldigt roligt och bra sätt att lära sig vissa färdigheter. Sen har man också mycket seminarier och föreläsningar, men då ute på sjukhusen och som leds av läkare. Varför ska man då välja att gå läkarprogrammet just på KI? Vi har en blandning av traditionell undervisning med föreläsningar och seminarier. Men även en hel del modern pedagogik och olika sätt att undervisa. Till exempel så undervisas man ibland tillsammans med andra studentkategorier, så blivande sjuksköterskor, fysioterapeuter, när man får öva på sina blivande yrkesroller. Man har tidig patientkontakt. Redan från termin 1 hos oss så kommer man ut till vårdcentral några dagar per termin och får prata med och undersöka patienter. Vi har alla våra placeringar inom Stockholms läns landsting, det vill säga Storstockholmsområdet, vilket är unikt för den här studieorten. På de andra ställena i Sverige så har åtminstone en del av klassen några placeringar mycket längre bort från sin hemort. På KI så är läkarutbildningen forskningsnära. Man undervisas mycket av lärare som bedriver aktiv forskning inom det som de undervisar om. Och man har många sätt att engagera sig i forskning som student. Och vi har ett väldigt stort utbud av utbyten på KI och även Sveriges största utbud av valbara kurser för läkarstudenter. Och nu ska vi gå igenom några av de här områdena som Lottie pratade om. Men om vi börjar med utbyten så ser ni på kartan där till vänster varje plupp representerar ett världsuniversitet som KI har utbytesavtal med. Så att vi har, det är en ganska stor geografisk spridning och man kan åka runt om i världen, allt från USA till Australien och allt däremellan. Och det är väldigt kul att kunna åka på utbyten. Man kan tillbringa antingen en del eller en hel kurs eller en hel termin eller ett helt år på en annan ort och dessutom kunna tillgodoräkna det i sin läkarutbildning här hemma i Sverige. Det är ganska nyttigt och roligt att kunna uppleva en annan
både en annan plats på jorden där man inte har varit tidigare, men också få se hur sjukvården bedrivs i andra länder är väldigt nyttigt. Ja, forskning. Som jag sa så har man möjlighet att engagera sig i forskning som student. Alla gör ett examensarbete på termin 8 som är ett självständigt vetenskapligt projekt under handledning. Och det finns sommarforskarskolor och kvällskurser och andra sätt att engagera sig. Medicinsk forskning är ett väldigt brett fält. Det är allt från att vara på labb, att forska om statistik om befolkningen och sjukdomar i befolkningen och att bedriva klinisk forskning med patienter. Lite kort om Karolinska institutet i stort. Vi kallas för ett medicinskt universitet, det vill säga alla våra utbildningar på något sätt har att göra med medicin och leder oftast till är oftast yrkesexamen, det vill säga läkare, sjuksköterska, tandläkare. Det är också Sveriges enda medicinska universitet och ett av de största i världen. Totalt är det cirka 6 000 studenter då, inom olika typer av utbildningar, allt från grundnivå till avancerad nivå på masternivå eller forskarutbildning, det vill säga vi har 2 300 doktorander. Som läkarstudent är man främst i början av läkarprogrammet då under de prekliniska terminerna på campus, oftast på campus Solna, men till viss del också ute i Huddinge. Karolinska institutet har också ett internationellt välkänt rykte, till stor del för att Nobelförsamlingen vid Karolinska delar ut Nobelpriset i medicin eller fysiologi. Och för att många av dem som undervisar på KI bedriver aktiv forskning och att forskningen som görs på KI är välkänd. Det är cirka 40% av all medicinsk forskning i Sverige som bedrivs på KI. Det är också en spännande tid att vara läkarstudent och student i allmänhet på KI. Det sker mycket med vården i stort i Stockholm. Det har öppnat ett nytt sjukhus, Nya Karolinska i Stockholm, som är på andra sidan vägen från KI. Det öppnar också mycket nya forskningsmiljöer, både klinisk forskning och preklinisk forskning, det vill säga labbforskning. Och det ska möjliggöra ett bättre samarbete mellan landsting och universitet. Ja, som student på KI så finns det även en hel rad sociala aktiviteter som anordnas av studentkåren. Det är allt från spex, idrott, fester, studiebevakning, musik, det mesta man kan tänka sig, bara man är intresserad. Vi vill avsluta med att säga att vi har haft jätteroliga år på läkarprogrammet. Både Lotte och jag kan starkt rekommendera både programmet men också yrket som man leds till från programmet. Vi har världens roligaste jobb tycker vi. Och det är dessutom 5,5 väldigt roliga år. Det händer ju mycket i livet. Man utvecklas mycket som person och man lär känna många som man kommer vara vänner för resten av livet. Vi har båda varit iväg på flera utbyten och engagerat oss i studentkåren på olika sätt och haft väldigt roligt. Ja, är ni intresserade av att påbörja samma resa själva så finns det flera sätt som ni kan gå vidare härifrån. Ni kan börja med att komma fram efter vi har pratat och ställa frågor till oss eller besöka montern och fråga där. Sen kan ni gå in på ki.se/villstudera och där kan ni läsa om alla de här sakerna. Skugga en student, det finns läkarstudenter som bloggar om sin vardag och även podcast som bland annat handlar om läkarprogrammet. Och har ni bestämt er för att söka så gör ni det sen på antagning.se. Så vi vill säga stort tack för att ni har lyssnat och hoppas vi ses framöver. Tack.